att din, vi får ju skriva lite filmmusik. Nu kör vi på Sveriges nordligaste allmänna väg. Nej, det gjorde vi inte. Vi skit till Sveriges nordligaste allmänna väg. Ja, men åt det hållet. Men ja. Det här, den här vägen då? Är inte den allmän? Den andra går vid sidan om. För att det är lätt mer på sig. Jaha, okej. Okay. Ursäkta mig. Jag hade helt fel. Världens nord, Sveriges nordligaste el, tredje. Jag vet inte vad det var. Det såg lite ostadigt ut. Nu kör vi in i Carrizondo. Carrizondo. Det är ett skitspår. Långsammare. Nej. Nej. Den slutade filma precis. Precis. Och sen satte den igång igen. Ja, det får vi fan göra. Gislaved. Nej, nu är det fel. Knivfabrik. Det stod kyrkogård och knivfabrik. Det är som den här lastbilen som vände med ett släp. Nästan. Nu du, ska vi åka till Murdos Lompolo. Det är ju, ursäkta mitt uttal. Det är ju, vi tycker om att, när vi kör runt och gör en lite narr av roliga ortsnamn. Försöker uttalen efter bästa förmåga. Ja, men alltså jag tänker ända från att vi började och åkte igenom Blekinge liksom. Jag är ju nära vår egen oförmåga att uttala. Ja, precis. Men det är roligt att säga knäckebröd Hult och vad har han? Botanisk trädgård, oj oj oj. Det var ju flashigt. Spelade i Carrizondo så var det noll personer när vi började spela. Men det kom några eftersom, så att ja, det börjar ju bättre redan. Det är redan publikrekord. Och det är så kul också att det är många som kommer i sina bilar. Det blir som en liten drive-in-spelning. Drive-in-spelning, det är det nya. Vet ni vad ni hörde det först? Det uppfanns i Carrizondo. Av lämpliga skäl. Vi har ju väldigt snygga scenkläder som vi inte ens kan ha på oss för att det är så jävla kallt. Vi hade ändå sagt till hon som gjorde kläderna att vi får tänka på det här. Det kommer vara skitkallt i Carrizondo. Det är ju sant. Det är faktiskt så att vi anpassar dem efter Carrizondo, men det räckte inte. Så nästa år får vi väl fodra dem eller någonting. Jag vet inte vad vi ska göra. Ja, precis. Ja, man ser inte det, men jag har faktiskt ett så här underställ på mig under. Jag har jag nog aldrig haft när vi har spelat till det. Vad har hängt upp det i alla fall? Vi är ju också klena sörlänningar. Ja, ska tilläggas. Det är viktigt att poängtera. Jag tror aldrig att någon har dansat tryckare på parkeringen på bensinmacken i Carrizondo. Jag tror väl i och för sig också att vi är de enda som har spelat två rockkonserter på parkeringen på bensinmacken i Carrizondo. Det är nog sant. Det är något slags rekord. Nu kör vi. Nu kommer solen. Vi står på fel sida.
Ja, vi ställde oss här för vi tänkte att det kommer börja spöregna, men det hade vi ju helt fel. Nu vet jag hur headbangingen uppfanns. Det var hårdrockare i Norrland som ville bli av med myggorna. Kaka på myggorna. Den första kassettbandet jag hade, det var Leader of the Pack med Jerry Williams. Och den börjar med att det kommer en motorcykel, liksom ljud. Man hör ljud av en motorcykel som kommer in. Så det kändes lite som att jag var där nu. Man blir ju glad. Vi känner oss som rockstjärnor nu, ja, kan jag säga. Så tack för att ni såg till. Vi vill ju tacka såklart Sven och Mats som lät oss stå här och spela överhuvudtaget. Det är, ja, jag tänker det är ju verkligen fantastiskt att det kommer två jeppar och bara hej. För vi står utanför din bensinmack och spelar. Och de bara, ja, okej. Okay. Det går bra. Själv hade man ju bara, fick jag det här? Nej, det är klart inte får. Ja, är du dumma eller? Det är så snälla. Det är fantastiskt. Det är underbart. Tack till er alla. Ja.